har en 77 tums OLED-tv med ultra HD upplösning. Vad kan man göra för att göra den bättre? LG svar är att göra den flexibel. Man har lagt in en motor som gör det möjligt att göra den här skärmen böjd eller platt. Så att den är inte en böjd från början, utan den har alltså en teknik som gör det möjligt att med fjärrkontrollen bara veckla ut den eller vika ihop skärmen. Och alltså, det här är någonting utöver det vanliga. Det är 77 tum stor OLED-panel, ultra HD upplösning och bildkvaliteten är fenomenal. Vi har bara stått här och gapat. Det är alltså, skärpan är ju grym med den här höga upplösningen. Alltså, svärtan med OLED är ju obegränsad och det går inte att få fram på video som vi filmar här, men det är helt fantastisk bild och givetvis en grym färgåtergivning. Och just det här med OLED blandat med 4K-upplösning är någonting vi verkligen ser fram emot att se mer av. Och LG har vunnit awards för deras vanliga 4K OLED-tv och den här då böjbara varianten är ju, ja, lite spel för galleriet, men man menar här att du har möjlighet då att få en mer centrerad upplevelse där tvn mer eller mindre kramar ansiktet när du har den böjd, eller att du då har en bredare tittarupplevelse när du har den plan. Så att det här är en tv utöver det vanliga och det är bara ett koncept. Den kanske kommer till marknaden nästa år. Prislappen kommer ju då vara hysterisk, men vi kan inte låta bli att vara mer eller mindre hänförda av det här. Det är fantastisk bildkvalitet och någonting som vi verkligen kommer att titta närmare på här framöver.